Så gick ni till honom. It escalated very quickly. Alltså för riktigt. Jag bara, ha? Alltså ena sekunden. Från ena sekunden till att vi började strula. Till att alla våra kläder rykte. Ja, alltså. Ja, alltså jag vet inte fan. Det värsta var att hans mamma kommer in och ser du, oss. Nej, du skämtar. Nej, jag skojar inte. Vänta, när ni inte hade kläder. Nej, vi hade inga kläder. Och täcket täckte inte ens oss. Ja. Och jag fick smyga ut därifrån. Hon stod i, alltså på toans, dörren öppen. Han går ut typ naken med halvbånga och bara går ut och skickar ut mig. Ja, så kommer jag hem och nu har jag vaknat och nu är jag här. Herre Jesus, kan någon snälla berätta för mig hur jag tänkte igår?